Marcus Rosenberg, lagkapten i Malmö FF, avstängd senast. Och hur hungrig är du på att få spela den här matchen nu? Nej, det är klart. Det ska bli skoj. Mycket som står på spel. Vi har varit här förr. Vi vet vad en hemmamatch i Europa innebär. Det är mycket glädje, mycket publik, fantastisk stämning och ingenting att förlora egentligen. Celtic som är favoriter och vi har ett bra resultat med oss därifrån. Och har vi kollat på matchen efteråt och ser massa saker som vi kan utveckla. Och sen ser vi också att vi hade 75 minuter som var väldigt bra egentligen. Och en kvart, första kvarten som var väldigt dålig. Så att det är förhoppningsvis en helt annan matchbild där hemma. Och så får vi se hur det går. Celtic kom ju emot er med en väldig fart där i början. Kan man räkna med samma anstormning nu, tror du? Ja, man ska väl alltid vara vaken, men jag skulle inte tro det. Jag tror inte de är lika naiva som de andra lagen har varit i år och i förra året. Så att, jag tror de kommer spela mer på resultat och det är vi som kommer pressa högre. Du, det är fullsatt såklart och parollen är att hela stadion ska sjunga och sådär. Hur tänker man som spelare när det väntar imorgon och hur ska det bli att gå ut inför det? Nej, men bara se fram emot det. Njuter. Jag tror det är det viktigaste i sådana här matcher, att man inte tänker allt för mycket vad som står på spel, utan man tänker istället på allt det positiva och att det är fantastiskt att kunna få uppleva det ännu en gång och ta vara på stunden. Om ni når dit till Champions League, är det i sådana fall en större bedrift än att ni tog er dit förra året? Det är alltid svårt att jämföra. Förra året var det viktigare för klubben. Detta året, ekonomiskt är det kanske mer en bonus. Förra året var det ju helt enormt. Så att det är alltid svårt att jämföra. Tack.